Han filmar. Smile. Vad fan har ni gjort? Det här är våld mot kroppar. Jag hoppar på ett speciellt sätt med det. Kolla vad social du är. Dogge. Tjena. Dogge är själv. Jag. Har du en läckage där någonstans eller? Jag tror en läckage där någonstans. Vad är läckage? Avgas. Ja, det läcker. Har du förklart med det? Kolla, vi är bättre än dem. Jag har fått igång den här. Den går. Från byter den här mot den själv. Här läcker. Hur går det i dag? Du kan ju få pröva, Emu. Jag vet fan inte. Hur länge har du filmat? 4-10. 5-2. Ja. Åh, vad varm och skön den var. Perfekt. Thank you.
inte göra något bakom här nu.